Vi befinner oss nå i Kjøsje på Hembygdsgården i Appalbo. Og jeg skal lese Goffor ur bok som Hembygdsforeningen har gitt ut. Som heter Appalbomålet. Ordlister, historie, citat og grammatik. Jeg er historie. Her er en som heter Sars Nils Larsson som var født 1835. Hur vackert vär är Nisse. Vi bor allt ut ett slag. Jag tar oss lite fisk, sa bror man Lars en dag. Ja visst, sa ge. Be mor gör i ordning lite salt och mjöl. Så ska ge lite åt oss hösens suggar stör. Nej, käre barn, sa mor. I får inte ge er å. För alldeles säkert ta goffor på att gå. Ge en när rädd för goffor, ge, sa Lars. Ge blöt mig gärna för ett riktigt fiskkalas. Vi ger oss nu och sjögum så fort vi kan, sa ge. För gonte där i glupan är djupsjön trass bredvid. Öbums vi går oss iväg. Ögek bra fort i varman. Mot jämne här bar Lars till fisktasken på arman. Men glupen var en lort. Putt är full med bärredy. Men ändå stod vi kvärda tatt vi höll på att spy. Då gick vi ta djupsjönen. Då var det Anne. För kattabörå, de hugg nästan innan vi var framme. Jag hycklade helst på oss och sjöng. Mycket fisk, pojkar. Och gucku ropade högt från ett par höga och stora björkar. Och sjön var en riktig grannlåt. Och lomma som klorkannor. Och tallar stod upp och ner till viken. Så blanka som bäckpannor. Då vi stod där en stund fick vi höra ett så konstigt läte. Här let pivär och alldeles som en gällingsgömse bläsje. Hör ni då, sa ge. Ha, är höstbutchen, sa Lars. Usch, då sa ge, då var det för snart när katta brak. Ge vre mig, sokte söter, yblis jäven. Och där kom jag upp ett par butar, instör just en näven. Men lommen bör på jämma sig som en självspelling. Och luft av vart kök som en buffersvälling. Och bäst som jag var fick vi hör hur det mullre. Och här var som om någon åt stenar och kullre. Och som full och lös häst och älg av er hörävigen ås. Och himlen vart körblå i hjärnan ås. Då blixtade te och dundre och smällde. Jag nästan sjönk hop och rässla så skalv jag. På en gång vart det mört, så vi knappt kunde se. Här var ösklet, nu går goffor, sa vi. Men Lars, han var inte rädd, han ropade, skut halar! Då smalle på nytt, och tänk han rofte, halar! Men då trodde jag bestämt att vi skulle ha vårt tokuge. Här gällde ösmall, så talla låg krokuge. Han skräsche ändå. Hålar! Men då brake lös. Ödundre, öjumme, öjunge. Öbackan skake, öhundflen gunge, ögunge. Ja, här var som om här skulle ha leven till allt gammalt skran. Och som Hällsjöberget skulle ha ramar baklänges till van. Och blixtra rann som smält vitt järn. Och brann som gäll över gammalhåns kärn. Och hällregnet stod i backan som spö. Och jag tog på gränja och trodde jag skulle dö. Då kom en blixt och gjorde gäll där vi stod till en sull. Då bor vi dåne
Öboe dampkull. Bra länge vi låg da med naso i jorda. Då hörde jag Lars bredvid mig grope. Gudskelöv, Jesi sola. Se kullar han kring mig gelag med sotöga bränder. Och ge kom tillbaka från välmente andar. Just då att av hundfren skulle sola gå ner. Jag hastet från sjögen mot sockna vi gne. Då vi kom tillbaka hem mitt och mor, talade en precis som jag var med min bror. Jag sa, Lars har skämta idag med stor guffar. Då sa mor, kära barn, i skant jäckes med guffar. Ska sjunga en Äppelbos hembygdssång som Johannes Skoglund, som var präst för många år sedan, har skrivit. Vi hälsar dig vår hembygd, vårt kära Äppelbo, dina sjöar och byar och berg. Våra hjärtan manas dig svära evig tro, där vi ser dig skimrande färg. Vi tåga under sång kring bygden dagen lång och famna all vår släkt på en gång. Vi hälsar dig vår hembygd, vårt kära Äppelbo, dina sjöar och byar och berg. Här levde våra fäder igenom lust och nöd, trogen kärlek var deras rikedom. Tung var ofta deras möda att vinna dagligt bröd, men till oss deras lön för mödan kom. Ty nu för deras skull ger skog åkrar gull och laghorn utav boskapar full. Här levde våra fäder igenom lust och nöd, trogen kärlek var deras rikedom. När det som tappra knäktar på gamla rummehed gått i veckor och övat sig till strid, eller när de med sin konung kring halva världen red, aldrig glömde de hembygdens frid. De vände hit igen med byte rikligen, kan hända med en svartögd hjärtevän. Ja, när de med sin konung kring halva världen red, aldrig glömde de hembygdens frid. När vi i vida världen i våra fäders spår färdas kring över länder och hav, liksom det vi vända åter till hemmet varje vår, därtill drivna av längtan du gav. Att bruka vad vi fått av dig till arvelott är lycka i det fullaste mått. Som det vi vända åter till hemmet varje vår, därtill drivna av längtan du gav. När sist jag kom mitt hem efter slutad arbetsdag,
blir det gott att få vila i din famn. Ty en sista aftonstundar så lyder livets slag. Lycklig färd man som då nått sin hamn. När kroppen blir till jord, till himlens rika bord, bjuds anden, så säger Guds ord. Ja, när jag kommit hem efter slutad arbetsdag, blir det gott att få vila i din famn.